Vi står här med Tom Pettersson. Välkommen till Göteborg, Tom. Stort tack. Ja, hur har din första tivåret här i Göteborg? Jo, den har varit bra tycker jag. Det är goda gubbar och bra träningar, så att nej, det är bra. Undrar lite så här, har du blivit accepterad av dina lagkamrater här? Ja, det tycker jag väl. Alltså, de är snälla och tar hand om en, så det tycker jag väl. Vi undrar lite vem du bor med. Jag bor med Hjalmar. Du menar kung Hjalmar? Ja, kung Hjalmar.